Kära kompisar, glad första advent och välkomna tillbaka till första riktiga julvloggen här i New York. Jag har klätt på mig, för det är nämligen så att jag ska möta Mickey, möjligtvis Faye, på Michaels. Och Michaels är alltså en butik som är lite, jag vet inte hur jag ska förklara det, i alla fall. De har massa juldekorationer och det var där jag och Mickey köpte vårt första julpynt. Så vi ska bara dit och kika lite, komma in i den här julstämningen. Och i den här vloggen så kommer jag dekorera hela lägenheten med mitt julpynt. Jag ska figura ut om jag ska ha en riktig gran eller om jag ska ha en fake gran. Fördelarna med riktiga granar är att amerikanska granar är väldigt, väldigt fina. Det är liksom som svenska kungsgranar. Och de luktar ju jättegott. Och det enda jobbiga med det är att jag måste köpa en julgransfot och ljusslingor. Men köper jag en fikgran kan jag ha den i flera år, men den luktar inte lika gott och den är jobbig för vad gör man av med den sen. Så att, förlåt, det var jätteintressant, men jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Jag har varit i ett dilemma i 3 dagar och jag vet inte vad jag ska ta vägen. Idag är det i alla fall inte jättekallt. Det är typ mellan 10 och 12 grader. Och ni vet ju att jag är besatt av mina öronmuffar, så jag funderar på om jag skulle ha dem till den här outfiten. Jag har bara en oversized kofta, min en AKD-väst, ett par jeans och tänkte av mina fluffskor. Så det skulle kunna vara ett alternativ. Men jag har även det här som är det sötaste sättet, alltså någonsin. Som är en bucket hat. Hej, nu är det jätteljust. Jag ser ut som en Karl Johan svamp. Och den här är då matchande, vad heter det, vantar. Grejen är att det är inte så kallt. Men det här är väldigt gulligt. Ser ni att jag är jätteredo på att gå till julbutiker och juldekorera idag, eller? Så att jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Om jag ska ha det här eller inte. Om ni följer mig på Instagram så vet ni redan det. Men jag är en teddybjörn på vardagarna och sen är jag uppklädd på helgerna. Men i alla fall, alltså jag har så längtat till den här dagen och vlogga och alla juldekorationer att alltså jag har hållit på att spricka i flera dagar. Jag kan inte fatta att jag har hållit mig så här länge. Så att den här dagen kommer bara bli jättemysig. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra åt det där med mössan, men vi ses när vi drar till Michaels. Sådär, då är jag ute på gatan. Jag har hörlurar, så jag vet inte hur högt eller lågt jag pratar, så bear with me. Det är jättekul, jag ringde min bror och bara hade den här Karl Johans svampsmössan. Och han bara, vad fan hade jag på huvudet? Så jag fick inte ha på mig den. Hade jag verkligen velat ha på mig, det hade jag velat på. Men jag är ju besatt av mina nya earmuffs. Jag tycker att det är så skönt, alltså man håller, ökar kroppstemperaturen med typ 5 grader. Jag ska i alla fall träffa Mickey, möjligtvis Faye, vi får se. Estelle jobbar ju. Men det är jättekul för att nu när jag promenerar dit där vi ska mötas, så har jag gått förbi massa hårsalonger. Och alla kvinnor sitter och fixar sitt hår, för det är Thanksgiving imorgon. De har såna här rollers i hela håret. Det ser jättekul ut, så alla ska vara fina på Thanksgiving. Det är verkligen en stor grej här. Vi ska ju bara ha en friendsgiving, så vi ska ha laga god mat och bara mysa med gott sällskap. Men det är kul att alla tar det så seriöst, för jag menar, har man en anledning till att fira så är det klart att man ska göra det. Men nu ska jag i alla fall till Michaels, så häng med! Alltså det här är jättehemskt, det är liksom 2 bilar som verkligen har krockat. Och hela framsidan på den är förstörd. Men det är i alla fall en tragedi och en lyxkrasch. Det är en Tesla och en Chevrolet. Jag tycker synd om dem, oavsett vad det är för bilmärke. Okej, first things first. Både jag och Micke vill ha, vad heter det här då? Pepperminstånger. Polkagrisstänger i våra granar. Så att jag tar ett paket samma och så ska jag ge ett sånt till Micke. Och hon har plockat en julgran här. Noterar ni att både jag och Louise hade sån här när vi var små? Mm. Vi kände inte varandra. Nej. Men vi delade ett intresse för det här. Tänk att vi hade kunnat bli bästa vänner många år tidigare. Många år. På grund av det. Vi sitter och gjort allting tillsammans.
Okej, så på söndag ska tjejerna komma till mig första advent, när den här vloggen kommer upp. Det kommer komma en video på det också. Men jag tänkte, det hade varit gulligt att göra pepparkakshus. Och det här är chokladhus. Jag tror att jag vill göra pepparkakshus, så får alla göra sitt egna hus. Fint. Jag och Micke tänkte ha sån här adventsmögliga blad. Lite adventsstakar, såhär 1, 2, 3, 4. Så då hade det varit fint att ha lite mossa. Mamma kommer mörda mig och kommer bara, det kommer brinna upp. Jag håller på att kolla efter en kudde, möjligtvis till min säng. Den är väldigt fin. Eller till min soffa. Den här är liksom ful fin. Det är, ni hör julmusiken. Och den här är också fin, men det var en jävla massa text och bjällror. Men den här var väldigt söt. But I don't know guys. Den är väldigt avlång. Kolla vad avlång den är. På söndag när tjejerna kommer till mig, då ska jag köpa muggar som alla ska få måla. Ska du riskera? Nej men du vet ju redan, fan. Jag ska låtsas. Okej, i alla fall när de kommer till mig på söndag, då ska vi måla våra egna muggar. Så det måste jag också hitta. Vi ska pepparkakshus. Jag har köpt två, så är man två och två. Och så gör vi, man är i två lag. Och så kör vi. Nu har Micke hittat Men alltså att man ska gå och köpa kottar när man är från Sverige. Det känns inte bra. Man kan inte gå ut och plocka i skogen. Nej, men här finns kanelstänger. Alltså de luktar så gott, alltså luktar kanel. Och det vill jag att det ska lukta i hela huset. Huset. Min 30 kvadratmeters lägenhet. Jag måste ha en stjärna, men de var... Ja, där och där. Men de var ganska fula, jag håller med dig. Men ska... måste man inte ha en stjärna på toppen? Tänk, måste man inte det, va? Ja, de var ju för jävligt fula alltså. Shit. Herregud. Den där är typ lite svart. Men den lyser. Vad i hela helvete. Alltså de har så mycket fina julband här att det är heavenly. De här är jättefina att knyta runt adventsljusen, men också att slå in paket i. Och för 2 år sedan tror jag det var, så köpte jag hem massa såna här trådar till mamma. Så hon kunde använda på mina paket. Pappa, vad bra. Nej men alltså, de har jättemycket fina. Den där var jättesöt. Så mycket söta. Kolla vad fina. Alltså Micke har hittat de finaste ljusen. Tycker folk att vi är galna nu? Ja, folk tycker att vi är lite galna. Ni tycker vad ni vill. Ja, ni får tycka vad ni vill. Jag tyckte också att de var söta, men de var lite tacky. De var, vill lite... du ha små eller stora? Stora. Vill du ha stora? Ja, ska du ha små? Jag tänker det. Ja, okej. Okay. Så här fan, ska jag också ha små då? Det här hade varit min absoluta favorit om jag var liten och var här inne. Allting är jättelitet, ser ni. Alltså tårtfat, klocka, alltså julstrumpa. Nej men kolla hunden, kolla mjölken. Har ni sett dem på TikTok som jobbar, så här, bygger småhus med grejer? Alltså det hade jag lätt gjort. Ser ni, allting är bara jättegulligt och litet. Nej men jag dör, vad gulligt. Nej men jag dör, tänk dessert i dem. Var inte de jättesöta? Och kolla och lägga upp maten på en sån här. Jag orkar inte. Jag luktar på de här ljusen nu, jag måste säga att de luktar alltså vidrigt illa. Alltså de luktar... Kan du bara lukta på den här? Ja. Alltså det är så... Nej men alltså luktar så fint, alltså vedervärdigt. Alltså varenda ändå, jag brukar tycka... Oh shit. Nej alltså, fy fan. Det luktar som att gå till tandläkaren. Tandläkaren? Men den här är faktiskt... Jag har fått alla andra luktar skit, men den här tyckte jag att det luktar helt. Men du, alltså tänk att ha den i, du ska andas in det liksom. Ja men det är de här. Men luktar den illa? Nej, det luktar om, eller... Ja, lite. Lite? Den luktar för mycket. Jag tar den. Tack. Alltså det gick ju jättebra det här, det blev ju ganska mycket grejer här i. Jag tänkte de här är 50%, de kostar typ 25 spänn. Jag tänkte köpa sådana till söndag när tjejerna kommer på första advent. Jag har mycket hittat en julstad och kolla nu. Tre... Vänta! Okej. Tre... Två... Nej, fitta! Kan vi köra? Okay. Tre... Två... Ett... Oj, nu gjorde vi jul. Okej, nu visar. Ett... Två... Tre... Hur söta! Jag dör! Så jävla gulliga! De är så jävla gulliga. Du hittade ju jättefina julkulor. De ser ut som pärlor. That's so nice. Det är Mickeys vagn. Jag köpte gullig också, men det ser man inte kanske.
här. Gud vad fint. Det är din gran. De ser var ju fina. Ja, man ser dem. De var jättefina. Gud vad fint. Jo, man gör det. Och sen här är min gran. Jag köpte såna här muggar som vi ska göra. Det var egentligen en överraskning, men jag råkade avslöja för mycket. Ups. Hallå, det här har inte jag lagt i min korg. Va? Jag har inte lagt i den här i min korg. Åh, jag tänkte så. Då vill hon ha någonting in i. What the fuck? Folk bara lägger in grejer i min korg. Nu har jag varit hemma, lämnat av alla mina grejer, väntar på Estelle som går där. Och vi ska gå och köpa gran, eller hon ska hänga med mig när jag ska köpa gran. Och jag är så otroligt taggad, så det här ska bli jättemysigt. Och då är hon min lilla tomtenisse, då är vi tomtenissa tillsammans. Yay! Gör du? Oh my god, vilken ikon, hej älskling! Vad gullig! Jag ser så jävla efter det. Excuse me. Jag tycker du är jättebra. Estelle har en tendens att alltid dyka upp och vara så lite fräsch. Alltså vare sig du har typ som en timme eller 6 timmar. That is not true. Yes it is. Men nu ska jag i alla fall plocka vår mat. De har en sån här jättenice som Estelle har pratat gott om. Jättegott. Det är en deli som har, eller deli. Gott om det goda. Ja, det är gott om det goda. Och det här är en fördel med typ alla Whole Foods, så att de har att man kan plocka sin egen mat. De har olika toppings. De har kyckling. Oh my god, sweet potato. Mac and cheese. Jag gillar kokta carrots, förlåt, men ni är... Va? Jag är en av dem! Alltså man betalar för granen, så går man bara ut och tar den. Alltså vem som helst ska ju komma och ta en gran. But, yeah, you can grab a tree now. Jag är smart. Det hade varit så kul om du bara hade snabbt det här. Det här vet jag dock inte om det är tillåtet. Men jag har ju köpt den är min. Ja, men dock ska du bära hem den då, utfälld. Ja, men jag får ha den på den nacken. Du vet, som sån här riktiga nissa gör. Alltså, ingen får anklaga mig för att... Vad är julkalendern i år? Håller du koll på det? Ja, jag har kollat på trailern. Jag är så taggad på den. Vad är det för tema? Det är ett slott. Alltså ett gammalt slott. Nej. Jo. Okej, vänta. Det här kan vi diskutera. Bästa julkalendern. Jag vet inte det här om dig. Lasse Maja. Eller du tycker den på slottet på Trendeholm? Greveholm. Ja, ser den fin ut? Ja, den ser jättefin ut. Jag ser inte riktigt. Jättefin. Oh, oj. Nej, varför säger du förlåt? Men jag går ju in i Men du min... har ju en gran, hon har ju ingenting. Åh gud, vänta, det här kommer vara så tungt, Louise. Åh herregud. Alltså vänta. Jag måste placera lite bättre. Är du säker på det här? Jag är 100%. Det ser ut som att trädet... Ah, du kan inte göra sådär. Nej. Det ser ut som att trädet går sig själv. Ja, verkligen det. Okej, upp dit. Jag liksom blir lite omkramad av den här granen. Slash kvävd. Jag känner nästan att mina andetag är snart slut. Det här är jätteroligt. Så jag frågar alltså, jag hade hjälpt till, men jag bär vår mat. Nej, men älskling, du behöver inte hjälpa till. Det här är ju mitt misär. Jag har gett mig varandra. Alla tittar faktiskt att jag är skadad i huvudet. Jag vet, men det är också för att det är ganska tidigt fortfarande enligt alla och tjafa gran. Jag tror mer att jag går i New York med 2 meters gran på axeln. Okej, could be the reason. Okej. Vill du ta en paus? Ja. Nej, snart. Okej. Vi är inte långt kvar nu. Men vi ses hemma. Okej, Estelle sitter där och hon ville ha en hal, eller jag tvingade henne på en hal. Nej, jag vill ha en hal. Det vill han ha. På det jag köpte idag på Michaels, så jag tänker att då får ni också se det. För Michaels, ska vi ge lite komplex för vad Michaels är? Det är liksom, tänk er in och fin gånger ett jättehus. Och det är kaos, alltså, och alla är kaos. Det är lite som Ullared, fast i New York. Ja, fast nej, det... Fast de har bra grejer, jag fick ju det. Alltså färg och sånt, det är så arts and crafts liksom. Exakt. Och det var lite mer än I anticipated. Jag skulle då överraska Kina med att alla får en egen mugg som vi ska måla. Men nu vet både du och Micke det, så att det är alla som blir överraskade. Så fin! Så fin! Nu blir du överraskad. Så jag köpte... Jag är surprised.
Ja, men nu vet ju alla, nu är det för sent. Alltså de är jättestora och härliga. Jättehärligt, lite Gilmore Girls. Lite Gilmore Girls, jag håller med. Okej, sen köpte jag ett hus. Som ni såg att jag och Micke tände i butiken. Åh gud, det är jättemysigt. Du skrattar när du såg det. Nu ska du låtsas att det är din första. Nej! Den är jättefin. Jag tycker det var jättefint ljus, det var ju liksom gult ljus. Ja, för vet du vad jag ska göra? Jag ska bygga ett litet village. Nej. Du skojar. Sen har jag köpt två olika typer av polkastänger. Mini och vanliga, för att de ska hänga i granen. Men det har också varit till mina juldukningar. Har du belysning till granen? Ja, det har jag också köpt. Okej, så då. Här är mitt martiniglas by the way, som jag, det har inte visat. Jag beställde ett martiniglas från en interior store som heter Burke. Sen då kommer ju tjejerna på söndag och vi kommer säkert fira mer julgrejer här. Så jag köpte lite såna här då. Not so necessary. Okej, nästa är julljus. Och det luktar cranberry spiced cider. Gud vad mysig. Ja, eller hur? Ja. Vilket tyckte du lite illa, men jag tycker det luktar gott. Nej, men det luktar verkligen cider. Ja, jag tycker det luktar jul. Mysigt. Ja, det här är ett par ljus. Oj, vad fina. Eller hur? Och det är polkastänger. Så de ska jag ha i mina ljusstakar. Köpt även röda ljus bara för att. Det är fint. Det är bra. Sen köpte jag julkulor som mini. Är mini. Och det är för min dukning. Sen mini julgranar då till min lilla village. Och även till dukningen. Var i villagen? Var ska jag ha det? Den ska vara barkarten. Jära. Det här är till min Secret Santa, bara att få julpresentpåsar. Har du berättat om Secret Santa? Ja, men ingen vet vem jag har. Nej, så att jag har sagt konceptet på Secret Santa. Det här är julljuset. Och du vet, det är sådana här gamla som man har hemma. Jag vet inte om du också har såna. Men det är som man har så här farmor generationer. Bara att de här är från Michaels. Men för att jag tycker att först att jag köpte såna slinga. Men jag tycker typ inte det är lika mysigt. Men det där är ju här, det är traditionellt. Ja, traditionellt. Jag tänkte att det var ganska mysigt. Det här är det bästa. Det är kottar, men det är kanel. Nej! Alltså du måste lukta på den här. Åh oh, gud! Ja. Nej men vänta. Åh oh, gud! Ja. Och sen bara penslar till att vi ska måla våra muggar. Det här är dessertskålar. Oh, gud, som är jultema. Så jag tänker att när ni kommer på middag så får ni lite dessert igång. Oj, vad gulligt. Och de har jättegulligt mönster på, jag vet inte om vloggen ser det här. Men de är jättefina i alla fall. Just det, jag köpte fiksnö. Ja, till din barkart, till min by. Eller var det by? Din village? Till min village. Sen har jag köpt äpplen. Alltså fikäpplen. Men de här delar jag mycket på. Men det här ska vara till det här. Varför delar ni på dem eller hur ska ni dela på dem? Alltså hon får hälften. Det här, söta. Vet du varför? Jag har köpt, det här är fyra vanliga candle, alltså håll. Åh gud vad fint. Och det ska vara fjärde advent. Oh my god, vänta. Det är fjärde, första advent på söndag. Och sen är jag hemma ända fram till tredje advent. Så för att vi ska måla våra muggar så köpte jag bara julfärger. Gud vad mysigt. Köpte jag bara mossa till ljusen så det ligger runt mossa. Då får du också vara försiktig med ljusen. Ja, det brukar mamma också säga. Så det är bra. En stjärna till min gran. Och den här lyser. Gör den? Ja. Åh vad mysigt. Och sen sist men inte minst så har jag köpt två pepparkakshus. Nej du skämtar. Men jag har köpt två för att vi ska vara två och två i lag. På söndag. Vad mysigt jag dör. Ska vi göra pepparkakshus? Och det var min hal. Visste du vad du att min morfar har 1000 tomtar i sitt hus? Varje år. Jag tror att det är där jag har fått det ifrån. Så det här är dekorationerna. Och här är lite mer dekorationer. Ännu mer här. Och här. Har du sett den här by the way? Jag tror inte du har sett den. Det är en krans som jag ska ha på dörren. Ytterdörren. Gud vad fin. Ja, eller hur? Så nu ska jag istället dekorera lite här tänkte vi. Jag ska bara börja med att flytta den här lampan så att den ska vara ovanför matbordet. Och sen så ska jag istället, hon har satt på sig rena öronen. Du kolla, det var ju jättenecessärt, du älskar dem. Ja. Okej, så jag ska flytta lampan och sen får ni vara med på speed och dekorera. Alltså, du vet att den kommer barra, så imorgon. Nej, så är det inte.
nu är det jul. Jag var tvungen att tända det nu när vi ska pynta granen. Och kolla vad fin stjärnan är. Du kan zooma in på den där om du vill. Där ser man hur det ser ut. Den är så fin. Hej mina kompisar, jag ska bygga ett village här. En så kallad by på svenska, ja. En så kallad julby. En julby, varför ser man inte, förlåt om jag inte mer täcker ditt ansikte, jag vill bara visa det här huset. Så det här huset är jättegulligt. Så här ser huset ut och det ska byggas runt omkring. Jag ska se vad jag ska göra, men jag har ju snö. Och jag har även dessa granar. Så jag ska se hur jag ska bygga mitt lilla village och ni får vara med. Nu att jag hade köpt bomull som skulle se ut som sådär. Jag har köpt riktig snö. Okej, the time has come att jag ska på mina Christmas-tecken. Det är julmusik i bakgrunden, jag ber om ursäkt. Men den här och de här, och jag ska även juldekorera. Ni ska få med på speed. En av mina stjärnor är inte på, men det är för att jag måste köpa en förlängningsladd, för att jag använder den till granen. Så att, ja. Yeah. Okej kompisar, jag har hoppat in i duschen och jag ska dekorera min sista del för att min lägenhet ska vara klar. Alltså när jag blir alltså pill i hela kroppen. Estelle var här, vi hade det så mysigt, vi satt och pratade flera timmar och bara medan jag dekorerade, hon var med och dekorerade, vi hade träd. Alltså jag har haft så mysigt idag att det har varit helt sjukt. Och det här är sista delen som ska dekoreras och jag tänker att ni får med på speed och jag ska sätta på mysig ljus. Med det så var vi klara med juldekorationerna i lägenheten. Jag kommer filma ännu mer montage på söndag. För det här kommer ju upp på första advent. För jag har planerat att jag ska göra den här juldekorationen för er så att det kommer upp då. Men jag kommer att filma upp söndag när det är första advent. För då kommer tjejerna över hit och det är då jag ska överraska dem med, eller ja, de vet typ redan vad som ska hända. Men att vi ska måla våra muggar, att vi ska göra pepparkakshus, jag ska laga middag till dem. Och vi ska bara ha det jättemysigt. Så jag ser verkligen fram emot att de ska komma hit och vara i mitt julhem. För att nu är nästan varje kvadratmeter fyllt med någon form av jul. Och det luktar kanel och ljus och gott och överallt i lägenheten. Så att, alltså, och de här tecknarna, alltså det här är så skönt. Jag älskar de här tecknarna, de är så sköna och nu kommer jag inte frysa. Kan ni fatta att jag har väntat med allt det här? Oj, förlåt, nu låg jag jätteporrigt. Jag bara...
Att jag väntat med allt det här för att inte börja för tidigt, men också för att ni ska få se allting. Så att tusen tack för att ni är till för den här vloggen. Vi ses jättesnart igen. Puss och kram.